Den viktigaste frågan. Vad skall jag då göra med den Jesus som kallas Messias? Den frågan ställdes av Pilatus en gång. Det var en märklig dag i mänsklighetens historia, kan man säga. Dagen då en oskyldig man dömdes till döden på ett kors. Tyvärr är det ju inte unikt med orättfärdiga domar. Men mannen som stod anklagad denna dag är unik. Och han säger att inte ens Pilatus hade makt att ta hans liv. Han gav det av fri vilja. Pilatus fråga lever vidare och berör oss alla. Vad ska jag göra med den Jesus som kallas Messias. Och Jag vill säga för det första det är den viktigaste av alla frågor som kan nå och beröra oss under vår korta flyende stund här på jorden. Jag vet, så gammal är jag, jag vet att vi kan ställas i svåra vägskäl. Vi kan uppleva beslutsvånda som nästan gränsar till ångest ibland. Vi utmanas att fatta beslut, göra ställningstaganden som i ett längre perspektiv kan visa sig få oanade konsekvenser. Men då det gäller frågan Pilatus ställde hävdar jag att den inte bara är ödesavgörande för min korta flyende stund på jorden. Bibeln är kristallklar från perm till perm och visar mig att den frågan är avgörande för hela min evighet. Här är mitt eviga väl baserat. Hur kan jag säga så? Ja, en följdfråga i denna. Känner du till någon annan som kan förlåta synd? Som kan föda oss på nytt in i gemenskap med Gud? Som kan ge oss hopp inför evigheten. Själv säger Jesus, jag är vägen. Jag är sanningen, jag är livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Han är den enda vägen. Han är den enda grunden, säger Bibeln. Han är den enda medlaren. Hans namn är det enda namn genom vilket vi kan bli frälsta. Ja, det är Bibelns budskap och jag har valt att tro på det. Det innebär att det känns mycket ansvarsfullt och angeläget för mig att ställa min samtid inför den viktigaste av alla frågor. Jesus, världens frälsare, världens enda hopp. Bara han som kan ge mitt hjärta frid och som jag sa tidigare, skänka hopp inför evigheten. Den viktigaste av alla frågor. För det andra vill jag stryka under att frågan gäller en person. I centrum för den kristna tron står en person. Jesus Kristus. Att vara en kristen är att älska, följa och tjäna honom, göra honom till frälsare och herre i sitt liv. Frågan gäller inte bara en religion eller livsåskådning vad jag ska göra med olika kyrkor och samfund ja, vad jag har för åsikter och idéer. Frågan gäller en person, en person vars hjärta brast för att köpa vår frihet. Vad ska jag göra med denne Jesus. Vad ska jag göra med den kärlek som lider och dör för min skull? Det finns en uppenbar risk att vi ibland fastnar i olika perifera och ytliga frågor som inte direkt berör själva kärnan och hjärtenerven. Därför är det min bön inför varje gudstjänst där jag ska medverka, att atmosfären ska bli sådan allt, allt utan färg liksom smälter bort som snö i ljuset av hans ära och makt. Min längtan är att måla bilden av Jesus, ställa mina medmänniskor inför hans kors. Kristen tro handlar om Jesus. Den viktigaste av alla frågor den gäller en person. För det tredje den måste besvaras personligt. ”Vad vill du att jag ska göra för dig?” frågade Jesus en blind tiggare. Frågan var så personligt ställd och den krävde ett personligt svar. ”Älskar du mig?” var frågan som riktades till Simon Petrus. Då vi känner kallelsen till Guds rike blir det nära och personligt för oss var och en. Frågan om vårt förhållande till Jesus berör hjärtat och leder oss fram till en personlig överlåtelse. Ingen kung eller president kan bestämma att deras land ska vara kristet. Detta säger jag samtidigt som jag känner stor respekt och tacksamhet över att vår egen nation varit så starkt präglad av den kristna tron. Men Bibeln talar inte om en kollektivanslutning, en allmän kallelse. Att överheten kan tvinga fram kärleken till Jesus i våra liv. Nej, tron är en hjärtefråga. Överlåtelsen till lärjungaskap är ett personligt beslut. Och vi är inte en opersonlig grå massa. Vi är enskilda individer med ansvar för våra liv och det beslut vi tar. Hur mycket jag än älskar mina barn och mina små gulliga barnbarn vet jag att de var och en förr eller senare, på ett eller annat sätt måste ge sitt hjärtas gensvar. Ge sitt svar på den stora frågan. Vad ska JAG göra med Jesus? Jag tror också att vi gång på gång i livet utmanas att förnya och fördjupa vår överlåtelse, vår bekännelse, vår kärleksförklaring till honom. Att himlen TV7 ens existerar är på ett sätt ett mirakel. Det är kostsamt att spela in och sända TV-program och kanalen får inte några statliga mediestöd. Det är endast möjligt genom att många med villigt hjärta ger sitt stöd till kanalen. Vill du bli en av dem? Du kan sända en engångsgåva, eller ännu bättre, bli en månatlig givare. Du ser informationen här intill. På så sätt kan också du vara med och göra det omöjliga möjligt.